Mona Sahlin säger man kan säga till väljarna att ni har fel. Detta yttrande i podden Pepcast när Salin kommenterade dagens politiska läge och dagens socialdemokrater, rapporterar Expressen. Jag är här med Daniela Hansson och Elias Norgren. Elias, vad handlar det här om? Ja, det är en podd där, då, där Mona Sahlin som har en ganska gedigen historia inom svenska politiken inom socialdemokratin. Hon kommenterar hur hon tycker, vad hon anser om de svenska Socialdemokraterna idag och även också sin politiska gärning. Och där säger hon ju rent, rätt ut att man ska inte respektera väljarnas vilja. Man ska försöka övertyga dem till den socialdemokratiska ambitionen istället. Hon nämner att hon är besviken på vart politiken håller på att ta vägen och hur vilse hon känner att den är. Vad, vad tror du hon menar, Daniela? Ja, men alltså, hon menar ju att, det är, att Socialdemokraterna är vilsna. Och då tror jag att hon syftar då, eh, på Magdalena Anderssons kappvändning här när det kommer till migrationspolitiken. Hon sa ju för ett tag sen att, eh, ja, att det är den här stramare migrationslinjen nu det är ju traditionell S-politik och att den senaste, liksom, de senaste decenniernas invandrarvänliga politik det har ju varit ett högerprojekt. Och Det här håller ju inte Mona Sahlin med Och Man kan ju säga att Mona Sahlin var en av dem som ändå la grunden för den här massinvandringen som vi haft. Så hon tycker nog inte riktigt så som Magdalena Andersson i den här frågan. Hon nämner att politikerna borde driva opinion istället för att enbart lyssna på den. Håller du med om det här Elias? Alltså jag tycker hon är inne på något ganska intressant här. Ändå. Jag ska faktiskt läsa exakt vad det är hon har sagt här som det återgetts enligt Expressen. Man behöver inte bara lyssna på opinioner. Som politiker kan man också driva opinioner. Man kan säga till väljarna ibland att, ursäkta men ni har fel. Om ni, tycker som jag gör, om ni inte tycker som jag gör, rusta inte på mig. Ungefär så. Och det tycker, jag tycker hon är inne på något ganska intressant här. Alltså hon, som Daniela säger, hon attackerar ju mer eller mindre Socialdemokraternas eh, omsvängning i massmigrationen. Alltså hon tycker att Socialdemokraterna bör äga den här frågan istället, bara stå upp för att ja, vi står faktiskt för en massinvandring. Hon är ju en ganska liberal eh, invandringsförespråkare i det avseendet. Hon ville ju till exempel att man skulle åtgärda marknads brister på arbetsmarknaden med hjälp av invandringen. Och så är hon också, vi jag påstå, en islamofetischist på ganska många sätt. Hon har kritiserats av... Alltså hon är ett vanligt hatobjekt för invandringskritiker, minst sagt. Men hon tycker att Socialdemokraterna ska fortsätta stå upp för det här och inte bara gömma sig bakom att ja, men det var högern, Moderaterna och Liberalerna som satte igång massinvandringen. Jag tycker att det, det finns någonting att vinna på det här som sagt ändå, alltså för, för hederlighetens skull. Alltså det är ingen som köper Socialdemokraternas omsvängning. Det är det inte bättre om de i så fall bara är, fortsätter vara ett massinvandringsparti? Ja, men jag håller med dig. Jag tycker att, att det är bra när kappvändare vänder hem. Så att det är ju någonting som, ja, vad ska man säga, de står upp, de ska stå upp för den politiken de har fört. Det är ju hyckleri annars och det är det jag tycker att man har sett senaste tiden. Så på det sättet kan jag ändå ge Mona Sahlin rätt. Eh, I sak, på det? På det exakt, plats. absolut. Hon är ju en kontroversiell figur kan man säga minst. Jag skulle inte hålla med henne politiskt men det är bra att hon faktiskt står upp för det här. Och hon säger ju faktiskt också att hon känner mod över sin politiska gärning. Mer eller mindre. Hon gillar att hon... Alltså hon, hon ser tillbaka positivt på det hon förespråkade och vart det har lett Sverige. Och det tycker jag ändå är ryggradsstarkt. Ja, trots att det vart ett haveri. Man kan ju inte... ja, men hon står för det? Ja, men precis, det, det är sant. Det, det, det måste man ge henne. Vad säger ni om Magdalena Anderssons agerande i just den här frågan gentemot vad Mona Salin säger i den här podden? Elias, vad säger du? Alltså vi har varit inne på flera gånger på här på Riks att vi tror, vi tror att Magdalena Andersson, hon är ganska rädd för att erkänna att hon har fel. Hon vill inte ta den här kritiken, alltså att den invandringspolitik som hon förde, att den kan ha lett på villovägar och, och så vidare. Eller hon, hon tål ju säkert inte heller att bli kallad en kappvändare. Hon skulle ju säga att Socialdemokraterna har alltid stått för en stram migrationspolitik och så vidare. Men Mona Sahlin har ju liksom en helt annan syn på det här, en ganska mer nykter syn, vågar jag påstå. Ja, och sen är det någonting som Magdalena Andersson saknar jämfört med Mona Sahlin så är det väl just det här modet mm. eh, skulle jag säga. Tack så mycket, Daniela Hansson och Elias Norgren. Och tack som vanligt för att ni tittar på Riks.